Tack, fru talman. Vi i Sverigedemokraterna har många viktiga reservationer just på området handelspolitik. Men av respekt för processen så väljer jag att endast yrka bifall till reservation 14 som behandlar EU:s exportförbud av snus. Jag tänkte inleda med att prata lite övergripande kring vår handelspolitik där vi har en positiv syn på en fri och öppen handel med såväl varor som tjänster. Handeln minskar ju onödig protektionism samt förmedlar kontakter och kompetens mellan länder och världsdelar. Den globala handeln är därmed en stor bidragande faktor till såväl ökat välstånd som minskad fattigdom. Och vidare menar vi att goda handelsrelationer och konkurrensneutrala multilaterala handelsavtal är av största vikt. Det här gynnar bland annat den svenska industrin och deras handelspartners som tillsammans står för ungefär en femtedel av vår BNP samt 3/4 av exporten och direkt eller indirekt sysselsätter omkring 1 miljon människor och är därmed att betrakta som ryggraden i den svenska ekonomin. I en orolig tid är det av stor vikt att vi stärker svensk konkurrenskraft, bland annat genom utökad handel med andra länder. Målet bör således vara att öka marknadsandelarna, tillväxten och vinstmarginalerna för svenska bolag samt att det här sker i reella termer med jämförbara länder. Det här är en central fråga för svenska intressen på ett internationellt plan. Jag menar att en total konkurrensöversyn behövs och därmed även en genomgång av dessa så kallade konkurrensfaktorer. Det är marknadens uppgift att se över de egna sektorernas konkurrenskraft. Politiken ska inte detaljstyra på minsta möjliga nivå. Vidare ser jag dock behovet av en övergripande konkurrensöversyn gällande större mätområden i sin helhet och inte minst i de fall där svenska företag har drabbats av onödiga konkurrensnackdelar till följd av politiska beslut. Fru talman! Sverige som nation måste hela tiden utveckla rätt förutsättningar för att vara ett attraktivt land för företagande. Sverigedemokraterna verkar för en sund handel och därmed motsätter vi oss snedvridande konkurrensregler såväl nationellt som globalt. Och sett till ett nationellt perspektiv så kan det handla om att säkerställa att det inte återfinns onödiga straffskatter, regler eller avgifter som i en omotiverad utsträckning ser till att de faktiska positiva effekterna hämmar svensk konkurrenskraft globalt. Då handlar det om en utförlig konsekvensutredning vid ny lagstiftning, ett effektivt regelförenklingsarbete, en grundprincip om att eftersträva miniminivå vid implementering av EU-direktiv och i allmänhet en översyn av övriga skatter, avgifter och allmän byråkrati. Sett ur ett globalt perspektiv ska exempelvis inte stora som ekonomiskt tunga nationer agera protektionistiskt och ge marknadsstöd och snedvridande subventioner till sin egen industri. Och i de fallen det uppmärksammas så bör regeringen påtala problemen. Detta för att alltid eftersträva en rättvis global handel. Vi är i grunden positiva till frihandel samt bilaterala och multilaterala handelsavtal i sin helhet. Vi anser att Sverige inom såväl EU som övriga internationella forum såsom till exempel WTO ska verka för en öppen och fri handel samt verka för att motverka protektionism. Få saker skulle skada vår ekonomi mer än om vi och våra handelspartner skulle börja begränsa eller på andra sätt förhindra eller fördyra internationell handel. Sverige bör därför föra en frihandelsvänlig linje såväl som enskild nation som en del av den europeiska unionen. Sveriges EU-medlemskap innebär ju att EU har exklusiv befogenhet att stifta handelsavtal som Sverige som land är bundet till, vilket i sin tur godkänns av respektive medlemsland. Genom medlemskapet i EU har Sverige dock tillgång till den inre marknaden, vilket gagnar Sverige som exportnation. Sverigedemokraterna ser värdet i en välfungerande inre marknad med förutsägbara och rättvisa spelregler. Synergieffekterna av en strömlinjeformad marknad ska dock alltid vägas mot riskerna med en alltför byråkratiserad inre marknad, då det riskerar att innebära onödigt kostnadsdrivande regelkrångel. Fru talman! Vi sverigedemokrater ser positivt på import och dess betydelse för den svenska konkurrenskraften, givet Sveriges roll högt upp i de globala värdekedjorna. Allt fler produkter innehåller delar som produceras någon annanstans i världen och de värdekedjor som det här genererar är naturliga och i viss mån även positiva, även om geografisk närhet till sina handelspartners såklart kan innebära ett mervärde i sig.
Svenska företag får ta del av en global marknad med en ökad variation av produkter. Genom det här ökar konkurrenskraften på inhemsk produktion, och därmed gynnas då även exporten. Dock anser vi att importbehovet behöver utvärderas på längre sikt. Politisk instabilitet eller påtryckningar i exporterande nationer, länders monopolställningar på vissa produkter eller naturliga orsaker kan förändra den globala handelsmarknaden. En långsiktig utvärdering bör göras gällande svenska sektorers långsiktiga importbehov och således stärka den svenska produktionen av produkter med betydelse högt upp i de globala värdekedjorna. Utsikterna för svensk konkurrenskraft ser positiva ut, och avsikten är att fortsatt stärka de svenska exportmöjligheterna genom goda handelsrelationer och världsledande produkter och tjänster högt upp i värdekedjorna. Vår vision är att fortsätta utvecklingen genom att förädla de redan befintliga nationella konkurrensfördelarna och således stärka Sveriges marknadsandelar samt att ta en del av nya och växande tillväxtregioner världen över. Vi ser att det här gynnar hela den nationella företagskedjan i form av små enskilda underleverantörer till större kluster av bolagssamarbeten, så kallade dual companionship. Och även om frihandel gagnar Sverige på det stora hela, så bör vi alltid verka för att svenska intressen värnas i högsta möjliga mån. Det här kan ju dels göras genom att till exempel försöka inkorporera sånt som stärker svenska komparativa fördelar i de här avtalen. Det finns även ett flertal sektorer inom vilka vi är mer eller mindre världsledande, varpå Sverige under förhandlingar aktivt måste ta ställning för dessa. För att ytterligare värde ska skapas till följd av framtida frihandelsavtal bör tillväxtländer och större ekonomier prioriteras. Sverige ska vara en tydlig röst inom unionen för det fortsatta arbetet med ytterligare bilaterala och multilaterala frihandelsavtal. Och utöver frihandelsavtalens konventionella ekonomiska fördelar innebär det även en försäkring i händelse av ett fullskaligt handelskrig. Vidare bör Sverige som land förtydliga vikten av ett fokus vid framtida förhandlingar ska ligga vid att motverka icke-tariffära handelshinder. Detta eftersom att det är mer än tullavgifter och skatter som avgör de potentiella fördelarna med just ett frihandelsavtal. Extra viktigt blir det vid frihandelsavtal med avancerade länder, då tullarna ofta redan är låga genom WTO. Och fru talman, nu har jag redogjort för stora delar av Sverigedemokraternas handelspolitik, men det finns en fråga som ligger mig riktigt varmt om hjärtat, och det är nämligen det svenska snuset. Sett i befolkningsmängd så är antalet tobaksrelaterade dödsfall i Sverige lägst i Europa. Det är välbelagt att det här beror på att svenskar snusar mer och röker mindre. Ett lågt dödstal i Sverige är positivt. Sverige bör därför även verka för att mängden dödsfall sjunker inom Europa överlag, och ett steg i den riktningen är att erbjuda substitut till rökning. EU:s förbud mot handel med svensk snus är enligt vår uppfattning oförenligt med de principer som handelsunionen bygger på. Vi menar att det är särskilt angeläget att den här principen värnas och lyfts fram av en frihandelsvänlig nation som Sverige när det är en fråga om en produkt av viss nationell särart som straffas ut från den fria marknaden. Och enligt Handelns utredningsinstitut uppgår de historiska ekonomiska konsekvenserna av snusexportförbudet till 3 miljarder kronor per år i förlorade exportintäkter, eller då totalt 30 miljarder kronor sedan 1995. Och ett slopat förbud skulle enligt rapporten kunna lyfta Sveriges export till EU med 10%. En fördubbling av snusproduktionen i Sverige skulle innebära en ökad sysselsättning och en fördubbling av skatteintäkterna, vilket handlar om runt 1 000 arbetstillfällen och 1 miljard kronor i direkta skatteintäkter. Det här är då enligt Handels utredningsinstituts beräkningar. Och med anledning av detta så är det angeläget att uppmana regeringen att verka just för att avskaffa EUs totalförbud mot export av snus. Och där är jag klar, så jag tackar för mig. Tack för det. Och på anförandet har repliker begärts dels av Aida Brinchiko, Socialdemokraterna, dels Elin Söderberg mot Miljöpartiet, dels Lorena Delgado Varas, Vänsterpartiet. Ordet för replik går då först till Aida Brinchiko, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman, och tack till ledamoten för anförandet. Dagligen rapporteras om hur arbetstagare runt om i världen blir förnekade grundläggande rättigheter och hur det i många länder är förenat med livsfara att engagera sig fackligt. Därför behöver vi en handelspolitik som stärker och förbättrar arbetsvillkoren på den globala arbetsmarknaden.
EU-kommissionens förslag till ett direktiv om tillbörlig aktsamhet i fråga om hållbarhet, det är ett steg i rätt riktning. Det är bra att näringslivet tar ett större ansvar när det kommer till hållbarhetsfrågorna. Och därför beklagar jag att regeringen och Sverigedemokraterna ställer sig kritiska till förslaget i dess helhet och har som ambition att göra förslaget helt handlöst och lämna bland annat fackföreningar utan inflytande genom att framförallt försöka stryka det civilrättsliga skadeståndsansvaret som finns i lagförslaget. Vi socialdemokrater anmälde naturligtvis en avvikande ståndpunkt vid den senaste överläggningen och betonade vikten av att stärka fackföreningarnas inflytande. Jag noterar också att det i Sverigedemokraternas kommittémotion inte finns med ett enda ord om arbetstagarna eller arbetsvillkoren, och jag hörde det faktiskt inte heller nämnas i ledamotens anförande. Därför måste jag fråga ledamoten, särskilt när ledamoten lyfter vikten av en rättvis handel i det här anförandet. Är det här ett uttryck för en oförmåga eller ovilja att föra en handelspolitik som värnar arbetstagarnas villkor, intressen och rättigheter? Har Sverigedemokraterna ingen politik på området, eller är den här frågan helt enkelt inte tillräckligt viktig? Tack. Tack för det. Daniel Lönn, Sverigedemokraterna, varsågod. Tack för det, fru talman, och jag tackar Aida för frågan. Vill bara tillstyrka att om man läser Sverigedemokraternas kommittémotion 945, då kan man se under sociala krav i handelsavtal och läsa där vad vår ståndpunkt är, och att vi ser att det är en stor vikt när vi har bilaterala och multilaterala avtal att vi faktiskt upprätthåller de sociala standarderna och på så sätt utöva påtryckningar på andra stater när det kommer till det som ledamoten själv tar upp när det kommer till arbetstagares rättigheter bland annat. Och så att om man läser motionen och under just det segmentet och även i några av våra yrkanden så kommer man att hitta det man eftersöker och även det som jag har tagit upp här. Tack. Tack för det. Slutreplik, Aida Birinčić och Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman, och tack till ledamoten för svaret. Jag har läst kommittémotionen och jag har också läst det avsnitt som handlar om sociala krav. Och där nämns inte arbetstagarnas rättigheter eller vikten av att värna goda arbetsvillkor för arbetstagare. Och vi socialdemokrater, vi kommer i alla fall alltid driva en handelspolitik som ger arbetstagare ett starkt skydd, en god arbetsmiljö och rimliga arbetsvillkor i Sverige och världen över. Tidigare S-ledda regeringar har visat det som jag nämnde i mitt anförande, att det är möjligt att förena en frihandel med ett starkt skydd för arbetstagares rättigheter. Vi har varit pådrivande för att EU:s handelsavtal ska inkludera skydd av arbetstagares rättigheter, bland annat med krav på att man ska implementera ILO:s kärnkonventioner. Vi har också tagit initiativ till och gått i frontlinjen för att utveckla Global Deal-partnerskapet. Vi ställer oss också positiva till EU-kommissionens lagförslag om tillbörlig aktsamhet för företag, för vi menar att näringslivet ska ta ett större ansvar i de här frågorna. Men med det sagt så är vi tydliga med att de kraven också ska vara proportionerliga, ändamålsenliga och inte alldeles för betungande för företagen, särskilt om man avser de små och medelstora företagen. Vi tycker också att det är bra att bolagsstyrningsmodellen värnas genom att den regleringen förbehålls medlemsstaterna. Därutöver så är det grundläggande att företag fortsätter att teckna kollektivavtal och inkluderas i Global Deal-samarbetet. Och genom Global Deal så kan vi verka för en mer hållbar handel. Och då måste jag fråga här, eftersom Sverigedemokraterna som sagt har pratat om en rättvis handel och ledamoten lyfter det i anförandet. Kommer Sverigedemokraterna som största parti i regeringsunderlaget att verka för att Sverige går i frontlinjen för att utöka och utveckla Global Deal? Bland annat genom att tillföra mer resurser och att lyfta det här initiativet i Sveriges bilaterala kontakter. Tack. Tack för det. Då går ordet för slutreplik till Daniel Lönn, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för det, fru talman, och tack återigen ledamoten för frågan. När vi pratar om svensk handelspolitik och vi pratar om arbetstagares trygghet i omvärlden så måste vi också nämna biståndspolitiken. Där i senaste budgetförslaget som Socialdemokraterna då la 0,91% av BNI på bistånd. Vi skar ner betydligt mer såklart. Vi vill ju se en effektiv biståndspolitik. Men det jag vill komma till här, det är att när vi pratar handelspolitik, vi pratar arbetstagares trygghet, då vet vi att vi kan använda handeln som ett verktyg istället för biståndet för att påverka andra nationer och andra nationers arbetsvillkor.
lagstiftning och dylikt. Därför att ska vi göra en inverkan på riktigt, då kan vi skära ner biståndet till en effektiv strömlinjeformat bistånd, medan vi bedriver en handelspolitik som faktiskt främjar sociala krav, där vi kan ställa krav på handelsområdet istället för på biståndsområdet. Så det jag vill komma till, det är väl att man kan se saker från olika perspektiv, och ser man handelspolitiken och de sociala kraven som vi nämner i vår kommittémotion, då ser man att vi faktiskt gör skillnad på riktigt, och Sverigedemokraterna ämnar alltid till att bedriva handel med socialt ansvar. Tack. Tack, då var det replikskiftet avslutat, och ordet för replik går då till Elin Söderberg, Miljöpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. För oss i Miljöpartiet är hänsyn för miljö och mänskliga rättigheter helt centralt i handelspolitiken. Det är ett viktigt verktyg för att vi både i Sverige och globalt ska nå de globala hållbarhetsmålen i Agenda 2030. Jag noterar att Daniel Lönn under sitt anförande lyfter rättvis handel vid ett flertal tillfällen. Samtidigt så ser vi att Sverigedemokraterna är en del av regeringsunderlaget som då har strykit rättvis handel ur handelspolitikens mål. Kraftigt skär ner på biståndsbudgeten. Dessutom ökar växthusgasutsläppen i Sverige och motarbetar en aktiv klimatpolitik inom EU. Flera faktorer som gör att de globala utmaningar och problem som en rättvis handel syftar till att stävja förvärras med Sverigedemokraternas och regeringens politik. Jag undrar därför varför Sverigedemokraternas Daniel Lönn nämner rättvis handel i sitt anförande när man på punkt efter punkt efter punkt i regeringsarbetet motarbetar just de värden som rättvis handel har till att stärka. Tack, fru talman. Tack, Daniel Lönn, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman, och tack ledamoten för frågan. Först vill jag tillstyrka att Sverigedemokraterna är en del av regeringsunderlaget. Vi är inte en del av regeringen. Vi lämnar kommittémotioner. Vi står bakom samtliga våra kommittémotioner här idag till exempel, för att vi har politik som skiljer sig från regeringens. När det just kommer till det ledamoten nämner med rättvis handel, så är det ju så att vi har istället ett krav på att vi ska ha en regelbaserad handel. Och där innefattas ju någon form av rättvis handel. Det är klart att rättvis handel är viktigt. Det är därför jag nämner det, är därför Sverigedemokraterna nämnde det i vår kommittémotion. Och vi bedriver en rättvis handel. Sen att det inte står explicit det i budgeten, det är ju kanske en icke-fråga. Jag tror att det är lite av en pseudodebatt faktiskt, för att det är någonting som vi inte är oöverens om, så att säga. Och när det kommer till biståndspolitiken, så kan jag nämna det återigen, att vi vill ha en smal och effektiv biståndspolitik och bedriva handel med socialt ansvar. Att vi ställer krav på andra stater genom våra handelsavtal och således kan påverka mänskliga rättigheter och arbetstagares tryggheter till exempel i andra länder. Tack. Tack. Slutreplik, Elin Söderberg, Miljöpartiet. Varsågod. Tack för mycket, för talman. Jag ser ju att det är ytterst olyckligt att man drar ner på biståndspolitiken och att Sverigedemokraterna här säger att man vill ha en liten biståndsbudget när de utmaningar som biståndet har att hantera idag bara växer. Behoven är mycket, mycket större idag, och det borde mötas upp av då en ansvarsfull biståndspolitik som vidmakthåller målet om 1% av BNI. Men Daniel Lönn, Sverigedemokraterna, nämner också ett socialt ansvarstagande i handelspolitiken. Det är oerhört viktigt, men det är inte det som man bedriver här. Här ser vi att regeringen stryker målen om rättvis handel, och Sverigedemokraterna är en del av regeringsunderlaget som också har förhandlat budgeten, som har ställt sig bakom den här typen av mål. Och det är ytterst allvarligt att man bedriver en politik som förvärrar förutsättningarna för Agenda 2030-målen nu när behoven bara ökar. Tack, fru talman. Tack. Slutreplik, Daniel Lönn, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman, och tack ledamoten för ytterligare en kommentar. Och vi är ju inne på det här med biståndet. Nu kanske det inte är exakt rätt forum här idag, men jag tänker att vi kan ändå gå in på det. Därför att det som man har sysslat med den senaste tiden, det är ju det här volymmålet om 1% av BNI. Och problemet när man har ett volymmål, det är ju att oavsett vad det går till, så är målsättningen att vi ska uppfylla så här mycket pengar. Det är så här mycket pengar vi ska skänka i bistånd. Målsättningen är inte att den ska vara effektiv, det är inte att den ska göra skillnad på riktigt, utan det är att vi ska skänka exakt 1% av BNI. Och det här blir ett jättebekymmer, för att då har man ingen målsättning om vad man
man ska uppnå med det här. Vad ska man uppnå för socialt ansvar i de länder som mottar biståndet till exempel? Vi vet att mer än en tredjedel av allt bistånd till exempel går rakt in i korruption. Så man skulle ju alltså i praktiken kunna skära ner biståndet med en tredjedel och eliminera korruptionen. Och då skulle man få kanske ett effektivare biståndspolitik. Så att när man har det här volymmålet av 1% av BNI, det enda man skapar då det är ett bidragsfinansiering som inte leder till någonting och en tredjedel eller mer går rakt in i korruption i fattigare länder och kommer inte medborgarna till gagn. Tack. Tack för det. Jag får påminna om ämnet för debatten även om det var den sista inlägget. Det är alltså handelspolitik och näringsutskottets betänkande. Nu går ordet för replik till då Lorena Delgado Varas, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack fru talman. Jag reagerade, jag hade inte tänkt replikera, men jag reagerade när ledamoten menade att handelsavtalen gynnar småföretagare samtidigt som vi vet att Sverigedemokraterna är emot hållbarhetsredovisning och due diligence. Så jag skulle vilja veta hur handelsavtalen gynnar småföretagare här i Sverige. Tack. Tack för det. Då går ordet till Daniel Lund, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för det fru talman och tack ledamoten för frågan. Det är ju så när vi pratar om handelspolitik såväl nationellt som internationellt så är det klart att det är mindre företag som gynnas. Om en stor part, ett stort bolag i Sverige till exempel ingår multilateralt eller bilateralt avtal med andra länder runt om i världen så är det klart att de kommer att anlita underleverantörer i sin tjänst som då blir en del av ett handelsavtal som det här bidrar ju till deras fortsatta ekonomiska utveckling och bidrar till att deras vinstmarginaler ökar. Så det är klart att stora handelsavtal är positivt för småföretag oaktat om det är i Sverige eller i övriga EU eller i övriga världen. Så att jag förstår inte riktigt ledamotens fråga men för mig är det alldeles uppenbart att ju fler multi- och bilaterala avtal vi har med andra länder ju mer kommer vi att gynna såväl stora som små företag i Sverige. Tack. Tack. Slutreplik. Lorena Delgado Varas, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack fru talman. Jag reagerade för att det man stöttar är ju... Nu försvann ljudet. Jag kom tillbaka. Som faktiskt inte alls gynnar småföretagare. Det innebär ju att vi kommer liksom ha ett flöde av ett visst antal jordbruksprodukter som kommer slå ut småbrukarna här i Sverige. Det innebär att vi kommer ha ett antal råvaruprodukter som kommer slå ut de företagarna. Och det här, hur man tittar på rollen som underleverantörer är också väldigt intressant. För det är ju väldigt många underleverantörer som tvingas till att både minska sina lönekostnader, att kanske ta steg som de inte vill ta, inte hålla kvaliteten för att möta den här otroligt långa kedjan som har blivit både nationellt och internationellt. Så att det finns egentligen inte så mycket att gynnas av handelsavtalen. Handelsavtalen är ju mest skapade för de transnationella företagen för att kunna ha fungerande värdekedjor globalt och kunna dra ut så mycket vinst som möjligt både från utvecklingsländer men också från konsumenterna här i Sverige. Tack. Tack. Slutreplik. Daniel Lund, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för det, fru talman. Jag uppfattar ingen fråga i det andra replikskiftet. Men jag tänker att jag kan prata lite mer just kring den konkurrensen och de frihandelsavtal som Sverige har slutit och som vi premierar eller vill fortsätta sluta såklart internationellt. Såväl bilateralt som multilateralt. Och det, för mig är det en självklarhet att ju fler avtal, ju fler handelsavtal vi har dels inom unionen men också utanför unionen så kommer det att gynna dels svenska storföretag, dels internationella företag men också småföretag i Sverige. Därför att om man stärker konkurrensen och man stärker tillväxten för stora företag då kommer det som ledamoten själv nämner underleverantörer på köpet. Och det är klart att vi ska ställas krav och framförallt sociala krav inte minst i Sverige men även i andra länder för att ytterligare stärka upp de möjligheter som småföretagen har att vara bra underleverantörer. Så att för mig är det uppenbart mer konkurrens, det kommer att bidra till fler arbetstillfällen, det kommer att bidra till en bättre värld för såväl småföretagare som storföretagare. Tack.
Tack, och då var det replikskiftet avslutat och samtliga replikskiften med anledning av anförandet avslutade.